Ja, i helgen är det dags för tredje omgången av Älvstädar SM. Och hjärtligt välkommen Björn Färg som precis sattes ner här. Ja, tack. Du har ett speciellt förhållande till skräp, såg vi när vi tittade ut utanför vår parkering alldeles nyss. Ja, man blir lite besatt. Jag är inte riktigt som Reinfeldt att jag har det som en fritidssysselsättning att städa. Men nu, jag hittade en del fimpar här utanför TV4-huset. Aj, hittar du något mer? Inga cigarrfimpar. Nej. Nej, för jag plockar alltid upp dem och tar hem. Det hedrar dig. Bra. Välkommen. Melinda, också. Välkommen också. Tack. Du är projektledare för det på Städa Sverige. Mm. Kan du förklara vad det här Älvstädar SM är för någonting? Mm. Det är ett initiativ av Städa Sverige med en sponsor som vill se till idrottsföreningarnas välmående i inlandskommuner längs med Klarälven, Dalälven och Ljusnan. Och det är idrottsföreningar då som ger sig ut och städar längs med älvarna för att göra miljön fin. Man städar lokalt. Klarälven, Dalälven, Ljusnan. Och Gullspångsälven med biflöden. Vi ser lite bilder här och man fiskar upp en cykel bland annat. Är det här, alltså, hur illa är det ställt längs med älvarna egentligen? Ja, vi har ju lyft hittills, ska vi då säga, på 2 år, 64 ton skräp. Ja, nu får man en bild framför sig hur mycket det är. Ja, Björn Färg, vad är det? Det är liksom grannar som går ut och bara hivar ner en gammal cykel som man inte orkar ta hand om. Det blir väl nedskräpning med tiden. Så där. En del är ju gamla grejer. Det roligaste tycker jag var att hitta var bowlingklot. Hur tänkte man då? Med cyklar och annat, metallskrot. Och även i strandkanten är det mycket skräp. Mm. Men de tjänar bra med pengar på det, så det är en bra grej för idrottsföreningen. Ja, det är en bra grej. Hur ser ditt miljöintresse ut i övrigt? Ja, men det är därför jag engagerar mig i det här, att det är kopplingen till idrotten och idrottsföreningen. Sen har jag själv ett stort miljöengagemang kring hållbarhetsfrågor och sådana grejer. Jag är skogsägare och gillar det här med klimatfrågorna, omställningsarbetet. Så därför känns det bra att kunna vara med och städa också. Det är många unga människor som kommer ut och städar här i SM. Märker du en attitydförändring hos den nya generationen? Den är både och. Den äldre generationen tror jag inte slänger så mycket. Alltså de som är äldre än vad alla vi här. Men det här... Min generation tar så länge. Mycket. Men jag tror att det är bra att börja med ungdomarna. För de kan ju någonstans lära sig beteenden tidigt och ha med sig det hela livet. Mm. Det är som en bra skola för dem. Ja, utöver att idrottsföreningarna tjänar pengar. Det här mervärdet att man liksom ändå får en ansvarstänk kring miljön. Mm. Hur viktigt är det? Men det är jätteviktigt. Och de får ju med sig mycket från det här. När de är ute och ser vad som verkligen finns där ute. Och de är förvånade. Men de får med sig en trevlig dag ute tillsammans. De har utflykter, de grillar korv. Och de träffar varandra på ett helt annat sätt än de gör när de tränar tillsammans. Mm. Så att de får en liten kort miljöutbildning först innan de ger sig ut. Och sen städar de och så ser de ju vad det är de hittar för någonting. Sen kan de använda pengarna till att uppfylla sina drömmar. Om det är nu nya matchkläder eller om det handlar om någon resa. Mm. Hur mycket pengar får de då per ton skräp? Ja, det vore lite orättvist eftersom det är olika nedskräpat på olika ställen. Ja. Men de får minst 5 000 kronor per förening som är med. Ja. Det är ganska bra. Du nämnde bowlingklot. Vad är det mer för saker som man hittar där runt bankarna? OS-medaljer, har du hittat något sånt? Nej, inget sånt. I fjol när jag var med, då var det en cykel. Man tänkte, ja, men det har vet med folk kan på fyllan av någon anledning eller slänga någon cykel. Men bowlingklotet, det väcker ju som frågor. Ja. Vem och varför? Men när man tänker på det här med saker, min erfarenhet av en kort period i mitt liv när jag bodde i villa, det var att när man träffade varandra så gjorde man det på returcentralen för man åkte och slängde saker på helgerna. Du var den som bodde i den villan, eller? Nej, men det var det enda människor ägnade sig åt, inklusive undertecknad, att åka till returcentralen. Mm. Känner du igen det? Apropå den här konsumtionshysterin. Ja, men det ska jag säga. Miljöstationen som det heter i Storuman, dit åker man ju många gånger. Jag försöker sälja bort det mesta innan. Först försöker man sälja det och sen går inte det så då blir det miljöstation. Mm. Är du svår att förhandla med när du lägger ut någonting på Blocket? Nej. Jag är inte alls. Ja, och hur blir man anmäld då om man är idrottsförening till det här? Får vem som helst vara med? Eller? Alla får vara med från alla idrotter och alla åldrar. Ja. Och vem vinner? Vem vinner? Ja, det är ju så att man är med och städar och så får man en ersättning för det jobbet man gör. Och sen så är det så att man kan värva älvsupportrar som kommer in och gillar och röstar på föreningarna på älvstädarsm.se. För att de tycker att de gör en bra initiativ för älven och för att man vill hjälpa och sponsra det här laget lite extra. För då kan de vinna
25 000 kronor. Det är bra. Är Älvsborg med? Nej, men det är ju också idrottsungdomar som gillar att tävla, så att det triggar igång dem. Ja. Kan man se någon skillnad om man sysslar till exempel med orientering, kanske är väldigt bra, jämfört med något annat? Ja. Kan man göra det? Du tänker på... Kastgrenar kanske, är så dåliga. Ja, de som kastar bågenklot. De är värdelösa. Nej, men finns det, ser man något sånt mönster? Att vissa idrottare är bättre på att städa än andra? Nej. Nej, gör man inte. Ja, tack så hemskt mycket för att ni kom hit och lycka till. Med går tävlingstarmen igång, höll jag på att säga. Ja, imorgon kör vi i Borlänge, så blir det Karlstad på söndag. Good luck. Du ska plocka mest av alla. Ja, det går väl igång den där tävlingsgenen. Förmodligen är det så.